och välkomna till .se, Stiftelsen för internetinfrastruktur. Idag så har vi samlats här för att vi ska berätta lite om pensionärerna och internet. Men jag tänkte först ta en liten kort presentation av vad .se är. Det är vi som har hand om .se-domänen, den här toppdomänen i Sverige, och driver den. Och vi har en kort film som visar vad vi gör. Den är inte alls lång, men jag tänkte visa den. Det här är .se. Vi är en stiftelse som jobbar för att förbättra internet i Sverige och världen. Så här går det till. Alla adresser som slutar på .se eller .nu hanteras av oss. Pengarna vi får in från alla er som registrerar domäner bidrar till våra många internetförbättrande projekt. Du kanske någon gång har mätt din uppkopplingshastighet med Bredbandskollen. Det är en av våra tjänster som är gratis att använda tack vare överskottet från domänerna. I webbstjärnan får tusentals lärare och elever lära sig att använda internet för att publicera skolarbetet. Vi har gett ut över 30 internetguider om såväl användning som teknik, och de är gratis att läsa på webben. Varje år publicerar vi Svenskarna och internet, Sveriges viktigaste undersökning om internetanvändning. Genom Internetfonden stödjer vi varje år ett stort antal externa internetförbättrande projekt med flera miljoner kronor. Varje höst är det dags för Internetdagarna, Sveriges viktigaste mötesplats för alla som jobbar med internet. Vi vill att fler svenskar ska upptäcka det fantastiska med nätet genom våra digital delaktighetsprojekt. Du som väljer en .se eller .nu-domän får alltså inte bara en fantastisk adress på nätet, utan hjälper också till att förbättra internet i Sverige. Tack! Så, nu ska vi se. Pengarna kommer från domänavgifterna. Jo då, de pengarna räcker. Och de överskottet från domänerna går också in i en fond. Så vi får pengar av förvaltningen av den fonden också. Men annars, det finns en 1,3 miljoner .se-domäner, och det kostar ungefär 80-100 kronor att ha en sån. Så det är drygt 100 miljoner som är intäkterna per år. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Det här spelas in och streamas, så alla som säger något behöver använda mikrofonen också. Och vi tar frågorna om ett litet tag. Jag tänkte börja med att berätta att vi gör den här undersökningen Svenskan och internet. Den har gjorts årligen sedan år 2000. Och den här senaste som vi gjorde 2014 handlar ju då om svenskarnas internetvanor. Och från den gjorde vi en särskild rapport om eleverna och internet. Och nu har vi bett Olle Findahl att även göra en rapport om pensionärerna, alltså de som är över 65 år. Och där jämförs pensionärerna med befolkningen i stort. Så jag kommer lämna över ordet till Olle Findahl som ska göra en presentation om det här. Där. Tryck. Där nu. Okej. Det hörs lite konstigt. Hör ni mig? Ja, bra. Jag hör liksom ekot här. Men som Pamela sa, så det här är ju då en fördjupning av de data som vi samlade in 2014. Och poängen med det, det är ju att den här gruppen som är över 65 år är ofta bortglömd. Ingen pratar om dem, ingen bryr sig om dem. Och om man tittar internationell statistik till exempel, EU-statistiken, den går upp till 75 år. Men de som är äldre än det finns liksom inte med. Om man tittar, och det är jättesvårt att hitta sån statistik jämförbar med Sverige. Det finns några undersökningar i USA och sånt där, i alla fall upp till 75-76 år och även 79 år. Men längre upp är det väldigt svårt att hitta liksom jämförbara data. Och varför det är ett problem, det är ju att
det är väldigt många människor som är äldre än 65 år som är pensionärer. Och i Sverige är det ju 2 miljoner. Och om man inte bryr sig om dem, va, och skapar ett samhälle utan att liksom fråga dem eller studera dem, så är det ju väldigt lätt att hamna fel. Vilket vi delvis har gjort, tycker jag. Därför är det viktigt att göra den här fördjupningsstudien. Då. Vad tycker och hur använder egentligen de äldre internet? Det vet inte om den här funkar. Man kan inte trycka där. Nej, det där var bra. Så om man ser då på utvecklingen då här 95 då, där internet började spridas lite mer. Då tänkte man ju att kanske det här skulle gå över på några år. Att alla skaffas internet. Jag var själv och hade en konferens här 95. Och de som då var mer intresserade av teknik och sådär trodde ju att om 5-6 år så skulle de flesta ha internet. Och nu är vi ju då 2014, det har gått 20 år, va? Och vi kan se då att om man tittar på de äldre så är alla inte med. Så det har tagit mycket, mycket längre tid då med den här omstruktureringen av kommunikation och information än vad man hade tänkt från början. Och det som är viktigt då, om man tittar på vad som har hänt idag, det är ju att man måste skilja på pensionärerna. Alla pensionärer är inte likadana. Och från början när det gällde 95 så fanns det jättestora digitala klyftor mellan rika och fattiga, mellan välutbildade och mindre välutbildade. Och de har delvis försvunnit när det gäller internet, va? Eftersom de flesta människor idag har skaffat sig internet. Men de lever kvar bland pensionärerna. Det är jättestora skillnader mellan de välutbildade och mindre utbildade, de som är rika och de som inte är rika. Det är också stora skillnader mellan män och kvinnor. Och tittar man då på de äldre pensionärerna då, så ser man ju då att de är, ungefär hälften av dem har faktiskt skaffat sig ändå en tillgång till internet. Och internationellt är det här jättehöga siffror. Att så pass gamla människor då i befolkningen är med i det här. Men man ser att många är inte där. Men det som är intressant då, det är ju att om man tittar på de yngre pensionärerna, då kan man säga att nu börjar de närma sig genomsnittet av befolkningen. Och det har liksom tagit 20 år. Och varför det har tagit så lång tid, det är ju ett helt nytt generationsskifte. Så idag är det 40-talisterna som är de yngre pensionärerna. Och när här 95 då, när internet slog igenom, då var ju de yrkesverksamma. Och många av dem skaffade sig tidigt internet. Men det har liksom tagit 20 år, va, för att den här förändringen då ska ha nått de här yngre pensionärerna. Och om man tittar sen på olika åldersgrupper, va? Så om man tittar 20-talisterna, de var pensionärer här i början. Och man kan se att de har egentligen aldrig riktigt varit med. Och man tänkte sig då att de skulle skaffa sig internet. Men det gick åt andra hållet, det var ju barnen som skaffade sig internet istället för de äldre. Och om man sen tittar på 30-talisterna, då kan man se uppåt hälften av dem har det. Men här är jättestora skillnader då mellan välutbildade och mindre välutbildade. Och har mycket att göra med vad de hade för yrken när de jobbade här. Och sen om man tittar på 40-talisterna, så kan man se att här i början var det många 40-talister som skaffade sig. Och det var ju de välutbildade här som var tidigt ute. Men det har tagit väldigt lång tid även för 40-talisterna att skaffa sig internet. Och idag är det då majoriteten som är internetanvändare. Och om man sen tittar 50-talisterna så gick det ju fortare för dem, va? Och de som är ännu yngre då har det gått ännu fortare. Men man får liksom inte glömma bort då att i den här utvecklingen så tar det väldigt lång tid. Det är inte bara så att föra in en ny teknik som skaffar sig alla det. Utan det är en väldigt trög process, en sån här genomgripande förändring som vi kan se här. Så det är först efter då 20 år som egentligen nu pensionärerna är med. De var ju inte alls med i början. Men nu har de då börjat bli en del av det hela. En annan
sak som är viktigt att liksom se när det gäller de äldre, det är att det är stor skillnad mellan tillgången. Man skaffar sig dator, man skaffar sig en smart mobil, men det är inte säkert att man använder den. Och man kan se då att den största skillnaden är då för de som inte har så lång utbildning. Och det har också att göra med vilka yrken de har. Medan de välutbildade här, där är skillnaden mindre. Så de flesta som har skaffat sig det också använder det. Och om man då tittar på de yngre pensionärerna, 40-talisterna, så kan man säga att även här är det en stor skillnad mellan de då som inte har så bra utbildning. Medan då de välutbildade 40-talisterna, så gott som alla de som har datorer och sånt, de använder det. Men det är just de här skillnaderna att de är verkligen stora då bland de äldre. Och när man då sen säger, fråga folk då varför de som inte har internet, så är det inte så många längre som direkt säger att det är för dyrt. Utan antingen säger de då att de inte är intresserade eller att det är krångligt. Och man kan också se bland de äldre också är det många som säger att det är funktionshinder, men det betyder fler som då har problem, till exempel med synen och även med motorik. Att ju äldre man blir, desto större blir det kan det bli ett problem. Vilket ibland då kan lösas genom att man kan förstora upp och sånt där på en dator, men många vet inte om det. Och om man då frågar särskilt om äldre, de som är över 75, så är ju många av dem säger inte bara att de är inte intresserade, utan många är också väldigt skeptiska till internet. Och många, de säger till exempel att internet har blivit ett tvång. Jag tänkte bara säga några citat här, va. Det här är en som säger så: man tvingas använda internet till slut. Det går snart inte att leva annars. De tar bort alla andra alternativ. Så det här är vanligt liksom, citat från en hel del äldre, att man känner sig tvingade då. Och det är det som naturligtvis gör då att de skaffar sig, men det är inte säkert att de kan använda det. Och sen säger man då att tekniken är krånglig. Och att många säger då att om nu har jag skaffat det, men någon måste hjälpa mig. En del får då dator, de kan få smart mobil och sånt där från barn. Men de får det, men vad ska de göra med det? Så man har också underskattat delvis de här trösklarna. Många yngre då, som är vana vid internet och sånt där, de tycker inte att det här är något problem. Men människor som har levt hela sitt liv med traditionella medier, aldrig använt en dator, aldrig haft det jobbet eller så, för dem är det inte så enkelt. Det krävs mycket mer för att man ska liksom få in dem och börja använda det. Och här säger en: jag har en dator, en mobil och en surfplatta som jag fått av barnen. Jag kan inte använda dem och har inte lust att lära mig att använda dem. Barnen bor långt borta och de har inte tid att lära mig. Jag ska gå till butiken och be dem lära hur man skickar sms. Och en annan: jag inköpte min dator när jag var 76 år. Han är nu 81 år. Och det är ännu svårt att förstå hur jag ska bete mig. Så det finns liksom ett dolt problem här. Att inte bara slänga ut tekniken, utan det krävs mycket mer för att det här liksom ska komma in. Och sen är det ju en del som är väldigt kritiska då mot hela internetsamhället. Det har gått för långt. Det är åt fel håll. Och de ser ju det liksom utifrån. De använder det inte, utan tycker det ser jättekonstigt ut att alla människor bara går och tittar på sina smarta mobiler. De pratar inte med varandra utan, och sådär. Så de har den synen på det här, att det här är någonting som går fel. Och jag kan säga ett här som man tittar på bra. Vi svenskar lägger ner alldeles för mycket tid på våra datorer. På sikt leder det troligen till att vi tappar förmågan att hjälpa och stödja varandra. I förlängningen kan det leda till att våra själsliv förtorkar, vilket ju är dystert. Och det är det ju. Men med den syn man kan ha på internet om man inte använder det själv, utan ser liksom hur det här fungerar liksom i samhället runt omkring.
Och det hör också ihop med det här att många tycker att de inte vill börja använda internet, för det är inte något bra. Så att det liksom finns de här liksom trösklarna. Och det är viktigt, tror jag, att man lyssnar på det här. Att liksom hur folk känner. Man kan inte liksom bara pracka på dem. Tekniken. Och till det här hör ju också då att vi har ju en fråga som vi har ställt under många år. Om man känner sig delaktig i det här informationssamhället. Och det här är befolkningen i stort, va? Då är det en tredjedel som känner sig inte delaktiga. Men man kan säga att många av dem är bland de äldre. Och tittar vi bland de äldsta här över 76 år, så 81% känner sig att de är inte med i det här. Så det finns liksom jättestora trösklar här att liksom nå dem. Och någonting som hör ihop med det här och med tekniken är ju det här med den mobila, smartmobilen och sånt där. Det var ju ungdomarna som drev egentligen fram de här utvecklingen. Och först de här vid, kanske vid 20 års ålder, och sen de yngre. Men om ni ser här, de är ju inte, äldre är nästan inte med. Nästan alla har mobiler. Och de använder dem för att ringa och kanske textmeddelanden. Men den gruppen då som använder både, det här är ju smarta mobiler, men det gäller ju även, jag hade inte det, men surfplattorna, så är det lite grann av ett elitinstrument bland de äldre. Om man tittar, det är de bra inkomster, välutbildade, de har det. Men många, många står liksom utanför. Och det kan man se här då, om man har tillgång efter smart mobil. Det här är de som har låga inkomster. Och här borta är det en jättestor skillnad. Men man kan se bland de äldsta så spelar det inte så stor roll. Eftersom det är väldigt få av dem som har smarta mobiler. Det har skett en ganska stor ökning just bland 40-talisterna under de här senare åren. Att de har tagit till sig det här. Och det gäller ju också surfplattorna. Att det är stora skillnader. Dubbelt så vanligt då bland höginkomsttagarna än de med låga inkomster. Och om man tittar då på hela åldersgrupperna som helhet då, så när det gäller till exempel information om hälsa och medicin, så de som någon gång går ut på internet för att titta på det här, va, så är det ungefär drygt hälften av befolkningen i stort, va, som är någon gång på och tittar på hälsosidorna. Men ni kan se bland de äldsta är det ju väldigt få. Vilket innebär att då lägger man ut information som är riktade till de äldsta. Är chansen väldigt liten att det når dem. Det når ju vissa grupper då som kanske kan nå det på andra sätt. Va? Så det finns fortfarande då, vad ska man säga, att informationsspridningen via internet när man riktar sig till de äldre är ganska problematisk. Eftersom det inte når kanske de grupperna som man tänker sig ska vara där. Ja, och räkningar till exempel, de som betalar räkningar via internet, så gör ju majoriteten av befolkningen gör ju det. Men det går snabbt ner, hälften av 40-talisterna, men det är ganska få då av de äldsta som använder internet. De har ju, finns ju via posten och kanske har hjälp på olika sätt. Va? Men det är, tittar man på de här grupperna så når inte internet, liksom fördelarna med internet, alla. Och, men då ska man tänka att det här är då, va, åldersgrupperna som helhet. Tittar man sen på de som använder internet, då blir ju det hela lite annorlunda. Och då kan man se att det här är då internetanvändarna i de olika åldersgrupperna. Och då är skillnaderna inte så stora. När det gäller då de här yngre pensionärer, 40-talisterna, så alla som har internet använder det för att betala räkningar. Och även många av de äldsta som använder internet, va, är ju också det. De har liksom upptäckt då, okej, det här kan jag göra. Och då gör de det. Så att det är en väldigt stor skillnad när man jämför internetanvändarna i de här olika åldersgrupperna. Då skiljer det sig inte så mycket när det gäller information, fakta och sånt där, va.
som man kan se här, att även äldre internetanvändare är ju väldigt aktiva när det gäller internet. Och det gäller ju de här informationssakerna. När det gäller sociala nätverk är det fortfarande stora skillnader. De är ju inte alls lika aktiva på de sociala nätverken som befolkningen i övrigt är. Men det som är intressant då, om man då tittar på de här internetanvändarna, det är att alla har fått bedöma hur viktigt de tycker att internet är för deras privata liv. Och då den här översta kurvan, det är de som använder internet flera gånger dagligen. Och då kan man se då att oberoende av åldern, så de som använder internet så pass mycket, alla de tycker att internet är jätteviktigt för dem. Och man kan se då att det här är ju 40-talisterna som använder internet mycket. De tycker det är lika viktigt som ungdomarna gör. Så liksom i den här äldre gruppen då, så finns det ju en, och 40-talisterna är en ganska stor grupp som är aktiva, använder det mycket, och det är en väldigt central del av deras liv. Så problemet är inte med dem, utan naturligtvis problemet är de här då som ännu inte gör det och inte ser att de är en del av samhället. Och det är ju där på något sätt utmaningen gör. Hur ska man ha ett samhälle som även kan liksom tjäna den gruppen av människor? Och sen en annan sak som är viktigt då, som det behöver inte vara bara de här som använder internet mycket, det är ju rollen som de traditionella medierna har. För de äldre, det är de, kan man säga, stöttepelaren, grunden för de traditionella medierna. Om man tittar på pensionärerna när det gäller till exempel prenumeration av dagstidningar. 80-85% av alla pensionärer prenumererar på dagstidning. Det finns inga andra grupper som gör det. Och även de fattiga äldre pensionärer gör det. Och det finns ingen som, de läser böcker mer än någon annan åldersgrupp. Läser mer tidskrifter, de ser mer på tv och de lyssnar mer på radio. Så de är verkligen liksom basen för de traditionella medierna, vilket de traditionella medierna oftast inte tänker på. Men tar man bort dem så försvinner det mesta prenumerationsavgifter och sånt där. Och nu har man ju under flera år höjt prenumerationspriserna på dagstidningar. Och många äldre tycker det är förfärligt, va? Och då får de till svar, ja, okej, men du får ju också en digital version. Men många av de äldre, det är inte det de vill ha, va? Utan de vill ha sin papperstidning. Och sen det som också är intressant med de här traditionella medierna, det är ju att även de som använder internet jättemycket tycker fortfarande att de traditionella medierna är viktiga. Så man kan inte se att det har tagit bort intresset eller graden av viktighet som de lägger på dagstidningen, den vanliga dagstidningen eller tvn eller sådär. Utan för dem är internet komplementet till de traditionella medierna. Så det finns ingen konkurrens där, utan de kompletterar varandra liksom för de äldre. Och det är väldigt, väldigt tydligt hur de traditionella medierna lever kvar. Och jag tror vad man har glömt bort då i början på 90-talet där, när internet började sprida sig, var att man förstod inte den här liksom trögheten att förändra en liksom medievanor som man har funnit i liksom människors liv, med tidningar, med radio och med tv. Att man plockar inte bort det liksom på en gång, utan som vi ser här, det tog 20 år innan den här 40-talistgenerationen började bli pensionärer, innan man fick pensionärer som verkligen var liksom en del av informationssamhället, om man säger så. Jag tror att här kan man se då att den här mörka, det är de som använder internet flera gånger dagligen, och den här ljusa, det är hela åldersgruppen. Men om man ser då till exempel hur man tycker viktigt tvn är, dagstidningarna och sånt där, så är inte skillnaden särskilt stor beroende på alltså internetanvändningen. Det enda som är ju skillnaden, det är ju de här som använder internet mycket, de tycker ju också att internet är viktig. Medan däremot liksom ligger de andra värderingarna kvar.
Så att det har inte förändrat deras värderingar av de olika medierna. Och som avslutning då kan jag säga att jag tycker då att en poäng är att det har tagit så lång tid. Alltså mycket längre tid att förändra liksom befolkningens internetanvändning än vad man trodde från början. Det är en mycket trögare process, va? Och sen att man ofta, tror jag, att man ofta underskattar problemen för de äldre som ännu inte har börjat använda internet och inte haft det som jobb eller någon liksom vana med det, att få dem att börja använda. Så därför är det jätteviktigt då att man ger dem möjligheter för en sån hjälp så att man kan liksom slussa in dem, eftersom vårt samhälle börjar bli mer och mer svårt att leva i om man inte har tillgång till internet. Och sen är det också viktigt att man tänker på de här sociala klyftorna som liksom finns kvar här. Att det är väldigt stor skillnad mellan olika äldre beroende på utbildning, bakgrund och inkomst och sådana saker. Så att man inte liksom glömmer bort det. Och det är de här digitala klyftorna liksom lever kvar bland de äldre som från början då fanns bland alla, men som man har liksom delvis kommit över. Ja, och slutligen då att det är jätteviktigt då att liksom lyssna på de här människorna och förstå liksom deras syn på det hela för att man liksom ska kunna nå dem och kunna ge dem möjligheter, de som vill då att komma in i det hela. Ja, tack så mycket. Ja.